Hej och välkommen till en andningsövning med mig, Bertil Vosk. Jag är meditations- och yogalärare, näringsterapeut och grundare av Holistic. Idag kommer jag att guida dig genom en cirka 10 minuters fördjupad andningsövning. Sitt bekvämt och slut ögonen. Korsa inte benen och du kan ha handflatorna vända uppåt och lätt nudda tummen och pekfingret på båda händerna. Vi kommer att andas i en takt som jag kallar för 1-2, där utandningen är dubbelt så lång som inandningen. Tänk på att andas långsammare än vanligt, särskilt på utandningen, annars kommer du att få slut på luft, men du kommer snabbt att märka det. Jag kommer att guida dig genom att räkna. Jag räknar 1-4 på inandningen och 1-8 på utandningen. Med en kort paus mellan in- och utandningen. Lägg din uppmärksamhet på andningen och följ in- och utandningen, och speciellt på den korta pausen mellan in- och utandningen. Vi börjar med att ta ett andetag in och ut. Så börjar vi räkna. In 1, 2, 3, 4. Ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In 1, 2, 3, 4. Ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In 1, 2, 3, 4. Ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In 1, 2, 3, 4. Ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In 1, 2, 3, 4. Ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In 1, 2, 3, 4. Ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In 1, 2, 3, 4. Ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In. Ut. In. Vi kommer nu lägga till en sak. Vi kommer göra en paus efter inandningen där jag också räknar till 4 innan utandningen. Vi andas in 1, 2, 3, 4. Håll 1, 2, 3, 4. Ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In 1, 2, 3, 4. Håll 1, 2, 3, 4. Ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In 1, 2, 3, 4. Håll 1, 2, 3, 4. Ut 1, 2, 3.
4. Håll. 1, 2, 3, 4. Ut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så kan du räkna själv, så är jag tyst en stund. Släpp fokuset på andetaget och låt andetaget flöda genom kroppen naturligt. Ta nu 3 djupa andetag. Kom tillbaka till här och nu. Du kan gnugga händerna och sätta handflatorna över ögonen för att ge lite energi till ögonen. Sträck på dig och öppna försiktigt ögonen i din egen takt. Ja, som du märkte så var den här andningsövningen lite annorlunda. En del kan tycka att det är lite jobbigt att andas i den här långsammare takten och kanske särskilt att göra ett uppehåll mellan in- och utandningen. Men det är en träningssak, det är väldigt effektivt. Då är det dags att gå ut och möta dagen. Glöm inte bort att tacka dig själv för att du gav dig själv den här tiden att meditera och låta kroppen stressa ner. Och ha gärna ditt inre leende med dig under dagen. Jag önskar dig en energifylld dag.